Helena Lindholm. Välkommen hit. Du är Hej. Professor i freds- och utvecklingsforskning och vid Institutionen för globala studier i Göteborgs universitet. Och du är också ordförande i expertgruppen för biståndsanalys, EBA förkortas det. Och nu ska du få prata om Sveriges internationella utvecklingssamarbete. Stora frågor i vår samtid. Jag skickar en boll till dig, Helena. Ja, men tack så väldigt mycket. Tack för att jag har fått komma hit och vara med denna viktiga dag och på ett väldigt viktigt tema. Jag ska säga på en gång att min expertis inom just det här området är väldigt ringa. Så jag kommer inte att prata om biståndet i relation till mensfattigdom egentligen. Men jag skulle väldigt gärna välkomna kommentarer och reflektioner kring det som jag skulle kunna ta med mig sen i fortsatt arbete. Jag är nog här framförallt på grund av att jag är ordförande i en kommitté som heter Expertgruppen för biståndsanalys, och den kommittén har ett uppdrag utav regeringen att producera kunskapsrapporter och underlag av olika slag, men av relevans för det svenska utvecklingsbiståndet i syfte att kontinuerligt och på lång sikt utveckla och förbättra det svenska biståndet. Så vad jag ska göra nu här är att ge en ganska kort översikt över hur det svenska biståndet funkar, hur det ser ut helt enkelt. Därför att den fråga som ni diskuterar här idag, mensfattigdom, är ju av väldigt stor relevans för biståndet, och biståndet är väldigt relevant för den här frågan. Men som sagt, min presentation är mer översiktlig kan man säga. Sveriges bistånd är uppdelat i olika former, och man kan säga att det finns två sorts huvudprinciper. Det ena är det långsiktiga utvecklingsbiståndet eller utvecklingssamarbetet. Det är en mer nutida term egentligen att tala om samarbete snarare än om bistånd. Och utvecklingssamarbetets långsiktiga och primära syfte, det är att bekämpa fattigdom. Det är det viktigaste med biståndet, och verka för att länder ska bli mer demokratiska. Det finns ett antagande om att demokrati och demokrati och fattigdom, de typer av frågor hänger ihop. Sveriges regering beslutar kring biståndet om strategier. De strategierna handlar både om teman, specifika teman, och för särskilda och enskilda länder. Det finns varje år mängder av olika program och projekt som pågår samtidigt och som kanaliseras till enskilda länder, till organisationer och regioner. Och det långsiktiga biståndet, det kan genomföras antingen bilateralt, alltså Sverige till ett annat land, ett mottagarland eller ett partnerland pratar man också, eller multilateralt, kommer tillbaka till det. Den andra huvudprincipen för det svenska biståndet, det är det humanitära. Och dess syfte är att rädda liv, lindra nöd och upprätta värdighet för människor som drabbas av väpnade konflikter, naturkatastrofer och andra krissituationer. Det handlar alltså om akuta situationer av utsatthet, katastrof som kan vara orsakade av olika faktorer, krig till exempel, eller som sagt naturkatastrofer eller andra former utav utdragna kriser. Och SIDAs humanitära stöd vägleds av ett antal huvudsakliga principer som handlar om humanitet, neutralitet, opartiskhet och oberoende. Det bilaterala biståndet, det går från Sverige till ett specifikt land eller en region. Och det hanteras i huvudsak av SIDA, som är den huvudsakliga myndighet som hanterar Sveriges bistånd eller utvecklingssamarbete. Och det går till olika projekt och program i samarbetsländer.
Ibland går det då så att säga direkt ifrån Sida till ett partnerland, men det kan också ofta gå då via svenska enskilda organisationer som har avtal med Sida, och de kallas för strategiska partnerorganisationer. WaterAid tog det vara en sådan organisation. Och det kan också gå genom andra statliga myndigheter, och det kan ibland också gå via företag och vara syfta till privat företagsamhet. Bistånd som har att göra med fredsfrågor går ofta via en annan statlig myndighet som heter Folke Bernadotte-akademin och som har ett sådant specifikt uppdrag. 36 olika länder är mottagarländer för svenskt bistånd, och fokus på teman, tematiken är ju så att säga politiskt bestämd och förändras över tid och genom åren. Men för närvarande så är det de här områdena som är särskilt viktiga. Det är demokrati och mänskliga rättigheter, jämställdhet, klimat och fredliga och inkluderande samhällen. De här temana, dess relativa vikt varierar i olika länder. I vissa länder kan demokratibiståndet vara det som är så att säga dominerande, medan i andra sammanhang kan det kanske vara klimatfrågorna som är dominerande. Och allt eftersom så har naturligtvis hållbarhetsagendan då blivit väldigt viktig i biståndet och någonting som biståndet hanterar och relaterar till. Detta är från 2019. De största mottagarländerna utav svenskt bistånd, och då är Afghanistan det största mottagarlandet. Det finns också ett multilateralt stöd, det vill säga stöd som inte går direkt till enskilda länder. Drygt 40% är multilateralt, och det innebär då att det kanaliseras via internationella organisationer som i sin tur då fördelar stödet mellan länder och regioner. Och oftast så handlar det om olika typer av FN-organ, till exempel då en väldigt stor aktör på det här området är naturligtvis då UNDP, United Nations Development Program, eller Barnfonden, UNICEF och så vidare. Så att detta är också en viktig del av svenskt bistånd och av hela det internationella utvecklingssamarbetet, det som kanaliseras till andra multilaterala organisationer. Jag sa detta att det finns två olika huvuddelar, utvecklingssamarbetet och det humanitära biståndet, som så att säga har olika så att säga, budgetposter, men det samverkar i allt ökad utsträckning eftersom också det långsiktiga utvecklingssamarbetet ofta verkar i kontexter och miljöer som präglas av konflikt, eller som man ibland kallar för fragilitet eller skörhet, att stater är svaga eller sköra, har låg kapacitet att egentligen agera som stater. Det är också så att humanitära katastrofer ofta är utdragna över tid och inte är så akuta som man ofta tänker sig, att det är ett katastroftillstånd som måste övergå till någonting som är mera normalt, och att biståndet då är så att säga akut och inriktat på nödåtgärder. Men i realiteten så är den här typen av tillstånd ofta utdragna över tid, och det innebär att man inte kan tänka på det enbart som någonting som är en akut nödåtgärd, utan någonting som också kräver en samverkan med det långsiktiga utvecklingssamarbetet som syftar till att bekämpa fattigdom på lång sikt. I siffror så uppgår, alltså i budgeten för 2021 så är biståndet 44,5 miljarder kronor. Och i Sverige så är frågan om 1%-målet väldigt viktig. Det relaterar till en rekommendation utav FN att 0,7% av givarländernas, varje givarlands BNI ska gå till bistånd. Det är väldigt få länder i världen som lever upp till detta, men Sverige har då ett mål på att det ska vara 1%.
I realiteten så fluktuerar det lite grann. Ibland har det varit 1,11, ibland kanske 0,93 och så vidare. Detta är en politiskt känslig och het potatis, men det har varit en viktig målsättning och princip för Sveriges regering under lång tid. Det finns också en viktig organisation som alltså OECD, Organization for Economic Cooperation and Development, som så att säga är en samarbetsorganisation för biståndet, där man kommer överens om olika typer av kriterier för hur biståndet ska verka. Till exempel, hur ska man mäta saker som biståndets relevans, hur ska man mäta saker som biståndets effektivitet, når biståndet sina syften eller inte. Och i de flesta utvärderingar som OECD gör, det kom en alldeles nyligen, så får Sverige alltid väldigt höga betyg för att Sverige håller principer såsom ett gott samarbete med partnerländer, att partnerländerna ska äga processer och målsättning, transparens och så vidare. Så Sveriges bistånd har ett högt renommé i internationell jämförelse. I världen så är de största givarna USA, Tyskland och Japan, men det händer ganska mycket på den här fronten och det här området, och nya aktörer har kommit in på senare tid, som då till exempel Kina och Gulfstaterna, Qatar och andra oljeekonomier har börjat bli mer betydelsefulla biståndsgivare. I dagsläget så, eller sedan ett drygt år tillbaka, så präglas biståndsdebatten väldigt mycket naturligtvis utav covid-19, eftersom pandemin har inneburit att fattigdomen har ökat markant i världen, och vi har globalt sett förlorat egentligen ganska många år utav fattigdomsbekämpning med pandemin i samband med att länders inkomster har minskat och arbetslöshet har ökat och försörjningsmöjligheter har försvårats och minskat. Det var det jag tänkte säga som en sån översiktlig bild utav hur biståndet ser ut och är organiserat i Sverige. Så jag slutar att dela där, och så hoppas jag att det är några reflektioner. Ja, men vi har det faktiskt. Ja, jättebra. För det första, tack så långt hittills, Helena. Jo, jag går på här. Hur balanseras krisstöd och mer långsiktig samhällsutveckling, och var kommer frågan om mensfattigdom in i detta? Ja, det är ju en jättebra fråga. Vad gäller krisbekämpning, eller det som man kallar för det humanitära biståndet då, som har till syfte att lindra kris och nöd i akuta situationer. Så som jag sa då, så i ökad utsträckning så måste det stödet också samarbeta med det långsiktiga utvecklingssamarbetet för att bekämpa fattigdom. Men det styrs av lite olika principer, och det finns helt klart brister i detta. Det behövs göras mer om hur de här två principerna kan föras samman och få att interagera bättre. Eftersom man kan se exempel på, till exempel vad gäller Syrien då, att det humanitära stödet och utvecklingssamarbetet från andra länder då, Tyskland till exempel, att de inte går i hand, utan att det finns stora glapp där. Vad gäller mensfattigdom så det finns säkert många här som kan det mycket bättre hur biståndet fungerar i relation till mensfattigdom, men det faller ju då inom ramen för det biståndet som kanaliseras till SRHR-frågor, sexuella och
produktiva mänskliga rättigheter. Och jag vet såklart att det finns en rad viktiga projekt inom det området. Jag kan inte säga själv hur det ser ut just i krissituationer, men jag skulle kunna tänka mig att i krissituationer så blir det en fråga som borde fokuseras mer. Om vi tänker oss en situation där människor har tvingats på flykt på grund av krig eller naturkatastrofer och inte har liksom alls tillgång till infrastruktur, sanitetsinfrastruktur eller så. Ett exempel som kanske inte har med biståndet att göra, men det finns ett stort flyktingläger på ön Lesvos utanför Grekland, ett läger som brann ner förra året, som kallas för Moria, där alldeles för många människor bor på en alldeles för liten yta och med väldigt få toaletter helt enkelt, och där män och kvinnor och flickor och pojkar delar på ett väldigt litet, väldigt dålig infrastruktur. Så att, så just den frågan om människofattigdom blir ju ännu mer akut i krissituationer såklart. Ja, jag tänker också att den blir ju synliggjord för oss också på ett väldigt konkret sätt om man tittar på Moria till exempel. Som kanske också gör att vi som har det okej kan också känna med starkare, eller hur? Och inse vilket stort arbete det är som krävs. Jag har en fråga till. Hur ser Sveriges roll ut i arbetet med övergripande frågor och infrastruktur för sanitet? Ja, det är inte mitt expertområde, så jag kan inte ge ett sådär väldigt initierat svar. Men jag vet att det är en viktig fråga för svenskt bistånd. Jag skulle kunna ändå våga mig på att säga att jag tror att det är en fråga som skulle behöva prioriteras upp. Men det finns en hel del projekt som satsar just på infrastruktur och sanitet. Men samtidigt så skulle jag väl ändå säga att det inte är högprioriterat, men någonting som ökar i omfång och fokus och intresse, inte minst inom ramen då för SRHR-frågorna och hur SRHR-frågorna kopplar just till, som du säger, infrastrukturfrågor och sanitet. Bra. Jag har 2 frågor till. Jag tänker att du hinner med. Kan aktörer i Sverige samordna insatser och ge ledarskap i frågor som rör mensfattigdom? Jag tror att det finns andra som kan svara bättre på den frågan. Som sagt, mensfattigdom är inte mitt specialområde, men absolut. Alltså, man kan säga så här att viktiga frågor i Sveriges bistånd är ju dels SRHR-frågorna och sen så jämställdhetsfrågor. Och jämställdhetsfrågor det är en av de principer som ska vägleda svenskt bistånd i alla områden. Och där finns naturligtvis utrymme att också inkludera frågor som handlar om ledarskap och kapacitetsuppbyggnad. Bra, det är bra svar. Du säger att det svenska utvecklingssamarbetet ofta rankas högt och att det bidrar till utveckling. Hur är det med det som går via FN-organisationer? Ja, men det är en sak som Sverige också får beröm för i många rapporter. Just att Sverige har en hög prioritet just på det multilaterala samarbetet och kanaliserar stöd via FN-organisationen. Om man utvecklar det är en bra fråga, inte minst i vår tid.
om vi tänker till exempel på pandemin och covid-19, så någonting som det egentligen har understrukit är vikten av att det finns ett välfungerande multilateralt internationellt samarbete. Samtidigt ser vi ju tendenser i världen. De tendenserna kanske något mindre påtagliga efter det amerikanska presidentvalet och en ny president i USA. Men med den förra presidenten så tog USA avsteg ifrån det multilaterala samarbetet, och vi ser tendenser till mer nationalistiska hållningar överlag. Och just därför så blir det väldigt viktigt att det finns länder som prioriterar och håller högt vikten av att samarbeta inom FN-organen, så att också det finns en koordinering och just samordning av olika typer av biståndsinsatser. Det är naturligtvis komplicerat, det multilaterala samarbetet. Det är ju ännu mer komplicerat kanske än det bilaterala, men icke desto mindre viktigt, och Sverige får högt renommé också för det. Bra. Tusen tack för dina svar och ditt deltagande här idag. Ja, men tack så mycket för att jag fick vara med, och som sagt, jag är ledsen att jag inte har kunnat vara med mer under dagen, men vi har sådana här examinationer utav masteruppsatser på institutionen, så att, jag önskar er lycka till med resten av dagen. Ja, tack så mycket, och du med, ha det bra. Tack. Hej. Hej.